Thank you.
Stafettstarten utökar ledningen till 2-0 genom Marcus Helby. Thank you.
Tappat! For the first time, time out. Thank you.
Marcus Hylander. Thank you.
Bra Putte! Fortsätter vi se här återigen. Nu är det en del. Jan Hall. Fokus, fokus! Marcus Hullander. Jag har inga minnen.
Yeah.
Niklas, testa den där matchen. Fram på målvakterna, så. Eller jag får testa den. Testa den Thank you.
Johnny! Thank you.
Hansson.
Hjälp armör! Hjälp armör! Grabbar! Akbar!
jävla för fan! Niklas! Kolla jag far! Genom nummer 3, Jan Hansson. Hjelp, Jan!